Jag har alltid velat jobba utomlands, så då är det här en jättebra möjlighet. Och det är jättebra att kunna åka med Arbetsförmedlingen också. Vad ska du söka för jobb? Servis eller restaurangjobb. Med destination Oslo. Idag åkte alltså ett 30-tal ungdomar ifrån bland annat Jönköping för att söka jobb. Vid tidiga resor har de besökt en sommarjobbsmässa. I år har ungdomarna själva fått kontakta arbetsgivare för att boka intervjuer. Främst handlar det om arbeten inom lager, handel och restaurang. Alla har coachats av Arbetsförmedlingen före avresan. Men uppföljningar från tidigare resor visar att bara 20% av ungdomarna fått arbete i Norge efteråt. Siffran blir betydligt mycket högre om vi tittar på helhetslösningen för hela situationen. Många får jobb i Sverige, många går vidare till utbildning. Men alltså det blir på något sätt en positiv spiral för de ungdomarna som har varit med på resan. Man kanske inte kan få jobb direkt på plats då, men att knyta kontakter är ändå bra. För vill man ta det, tar man det seriöst så hjälper det i alla fall i långa loppet. Så ska du göra nu då för att presentera dig själv på bästa sätt? Bra fråga. Försöka vara positiv och ge mig inte allt.